Hur känner du för Nicke då? Det känns jättebra. Mm. Vi pratade om det i morse och det är så här, vi båda känner ju samma sak liksom. Mm. Men det är också läskigt. Alltså man känner sig, hur kan någonting vara så lätt? Lätt, exakt. Precis. Jag trodde inte att det skulle vara så lätt att komma in här. Mm. Och du vet, så här, första dejten jag går på. Alltså han var den första killen jag träffade i huset. Och... Men du kände liksom direkt slay, Victor, att bara... Slay, Victor, slay! Slay! Ja, typ, alltså jag har typ aldrig varit med om det. Det är skönt med det alltså. Ja, det var ju typ... Ja, det är sjukt. Alltså jag skulle ju vilja lägga in en stöt på Agnes. Men det känns som att hon och Niklas, de sitter ihop som två klistermärken. De har ändå gått några steg längre än de andra paren. De myser, de ligger och hånglar, alltså förstår du? Nej fan, alltså man blir lite avvis, man vill också ha någon att mysa. Jag tror typ alla blir det. Kanske jobbigt för alla andra. Att det så här, alltså, att vi ska bara ligga hångla ett hörn, alltså det blir så här, det blir tråkigt kanske. Man vill ju ändå, men jag förstår ju att ni vill det, alltså jag hade gjort likadant om jag hade haft. Ja, alltså jag vill ju, men... Jag vill ju också göra det liksom. Ja. Alltså jag trodde verkligen inte att det skulle hända, absolut inte så fort. Men... Det var väl helt enkelt meningen att jag skulle komma hit. Alltså det bästa med Niklas är hans ögon. Ibland kan jag typ inte våga kolla i dem för jag tycker att de är så fina. Alltså de är verkligen superfina. Om ingen ny tjej kommer in så kommer jag... Bättre jag dyker ner för stupet typ. Nej men på riktigt nu. Alltså fan, jag vill verkligen inte det. Nej. Fan alltså. Jag vill inte att han ska åka härifrån. Så jag hoppas att det kan komma in en nice brud som han blir kär i.